Azadi, zendebad, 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 Det är otroligt viktigt att veta att vi inte är ensamma. Det är därför dagar som den här är otroligt viktiga, där vi samlas för att visa vad vi tycker och vad vi tänker och vad vi känner. Don't forget anything else. How many relapses? You know I can't. Look at me, girls. You know that I can't.